Då går vi vidare. Vi är nu på dagordningspunkt 58. Samma häfte, omvärlden. Vi ska behandla motion 7980 som ni finner på sidan 16. Förbundsstyrelsens utlåtande på sidan 17. Jag lämnar ordet fritt. Det är ingen talare anmäld. Då är den talare på väg. Då väntar vi till det kommer in något. Då lämnar vi ordet till Benny Malmborg. Varsågod, Benny. Ja, presidium, kamrater. Vi har lagt in en motion angående färdolycksfall med cykel. Och i dessa tider så är man ju nästan tvingad att cykla till jobbet. Men vi får inga skadeståndspengar som vi har om en bil är inblandad i olyckan. Och det är också en sån här fråga med försäkringar att vi måste försöka påverka detta här så att man får samma ersättning. Även om inte en bil har varit inblandad i. Jag har sett jättemånga av mina kamrater komma med cykeln sedan om sig. Chockade, adrenalinfyllda. Sen så har de inte tagit regnumret på bilen. Och då kan vi som försäkringsinformatörer inte hjälpa dem. Ja. Och jag vet inte hur man ska göra med de här cyklarna som går fortare än moppar och sånt. Ska det vara en trafikförsäkring på dem kanske? Det hade ju löst rätt många knutar för oss försäkringsnissar. Men jag vill att vi försöker påverka. Jag har pratat med Jörgen något år sedan också i den här frågan. Och den är ju ännu mer aktuell i dagsläget. Så jag yrkar bifall på 79. Tack Benny. Jag skulle också vilja veta, har du skickat någon sån lapp där du har skrivit det i texten? För jag har inte fått någon hit fram. Nej, men det blev ju fel. Jag trodde att det hade varit... Ja, men... Ja. Jag fick hjälp där uppe. Men då, en gång till. Du yrkar bifall på... 79. Mm. Skriv gärna en lapp, för jag tror de vill ha det i sekretariatet. Så att vi får in det. Tack så mycket. Talarlistan är tom. Jag lämnar ordet till föredragande. Presidie, kamrater. Ja. Färdolycksfallsförsäkringen som den ser ut idag kan ju fortfarande behöva förbättras. Och därför 2016, alltså redan då, fattade LO beslut om att man ska försöka verka för att förbättra färdolycksfallen när det gäller till och från arbete. Precis som Benny var inne på. Det som däremot blir svårt... Det är ju så att det går inte bara beslut att säga att den här ska ingå. Det är ju en förhandlingsfråga som vi har gentemot Svenskt Näringsliv som LO förhandlar. För det är ju avtalsförsäkringar och de äger inte vi som enskilt förbund. Och utifrån det så blir det jättesvårt för oss att säga att den ska ingå. Vi kan fortfarande verka och försöka jobba och det gör vi hela tiden. Lite grann som var inne på den förra motionen där. Så fastnar vi i det här att vi ska göra någonting. Det är därför vi har besvarat den också och vi kommer ju fortsätta förbättra den. Och det är LO som sagt som driver den frågan.
Sen är det också så att när det gäller alla avtalsförsäkringar, oavsett vilka det är, så är det en förhandlingsfråga. Och det handlar ju också om att ibland får man till vissa saker som är bättre och det kan få påverkan på andra delar såklart. Men jag yrkar bifall till förbundsstyrelsens utlåtande och avslag till Bennys bifallsyrkande. Tack. Tack så mycket, Jörgen. Talarlistan är tom. Är kongressen redo att gå till beslut? Svar ja. Då har vi fått in följande förslag. Det är förbundsstyrelsen som har yrkat besvarat på motion 7980. Benny Malmborg har yrkat bifall till motion 79. Är förslagen rätt uppfattade? Svar ja. Här har ni också varit uppmärksammat på, tror jag, att motion 7980 har samma att-sats. Så att här kommer jag ställa förbundsstyrelsens utlåtande mot bifall motion 79 som Benny yrkar på. Men då blir det, skulle det få gehör bifallet, då blir det automatiskt bifall på 80 eftersom de är likadana. Kan ni godkänna den beslutsordningen? Svar ja. Bifalls förbundsstyrelsens utlåtande över motion 7980. Ja. Bifalls motion 7980. Ja. Jag finner att kongressen har bifall i förbundsstyrelsens utlåtande över motionerna.